Viggen som blir sjuk. Det är Viggen som får pest. Det är Viggen som på smittan bär. Med vilken fågel drabbas han näst? Viggen är ett dödligt hot mot att bli på våra klot. Det är dags att vaccinera sig mot en flygande farsot. Det är Viggen som blir sjuk. Det är Viggen som får pest. Det är Viggen som på smittan bär. Med vilken fågel drabbas han näst? Viggen är ett dödligt hot mot att bli på våra klot. Det är dags att vaccinera sig mot en flygande farsot. Klarar vi en attack från denna flunsa från östens land? Nej! Fåglarnas influensa sprider sig riktig prädjebrand. Nej! Svanar och hönor och trästar kan vara fåglar som alla dör. Nej! TV och radio och tidningar har larm i ett enda kör. Hej! Det är Viggen som blir sjuk. Det är Viggen som får pest. Det är Viggen som på smittan bär. Med vilken fågel drabbas han näst? Viggen är ett dödligt hot mot att liv på vårat klot. Det är dags att vaccinera sig mot en flygande farsot. Det är Viggens ödesstund som vi hör om varje dag. Det är virus som kan hota den som är både trött och sjuk och så svag. Allt kallas pandemi, våra tids epidemi. Det har blivit dags att ta vaccin, för annars dör nog vi. Klarar vi en attack från denna flunsa från östens land? Hej! Fåglarnas influensa sprider sig, vilken prädjebrand. Svanar och hönor och trästar kan vara fåglar som alla dör. Nej! TV och radio och tidningar har larm i ett enda kör. Nej! Det är Viggen som blir sjuk. Det är Viggen som får pest. Det är Viggen som på smittan bär. Men vilken fågel drabbas sig näst? Viggen är ett dödligt hot mot att bli på vårat klot. Det är dags att vaccinera sig mot en flygande farsot.